Ja, men nu är det ju lördag och vi är ju tillbaka här i Kumla. Och igår, kommer ni ihåg, vi hade en liten tävling. Det såg ut så här. Man behöver komma ihåg vilken bokstav det är och vilken färg den här bokstaven har. Ja, och det är ju så här att vi har faktiskt en vinnare till att ta upp på scenen. Och den här vinnaren var ju faktiskt med oss på scenen hela tiden. Om man tittar lite noga på de här röda bokstäverna så ser vi faktiskt att de bildar ett namn. Kristina stämmer, har vi ett efternamn. Molin hörde jag, och det stämmer ju. Har vi Kristina Molin här någonstans? Hej, välkommen. Tack så hemskt mycket. Du Kristina, vad pysslar du med då? Jag är lärare. Jag jobbar på Hagaskolan, och det lustiga är att... Nu märker ni att vi har en lärare här nu som bara kliver upp nu och tar över. Nu börjar jag prata. Du är ju då med i Påskolotteriet. Ja, jag har två lotter i alla fall. Det tycker jag låter klokt. Därför att en sån här dag när man har två lotter, då får man inte bara blommor. Tack. Man får dessutom 10 och 20 000 kronor. Ja, just det. Tack så hemskt mycket. Ja, men tack väl. Vad tänker du göra för 20 000 spänn? Ja, jag tycker ju mest om att sitta hemma och greja, så jag gör väl någonting hemma. Jag ska vara helt ärlig. Ja. När jag lämnade över de här 20 000 kronorna till dig. Du, man kan väl säga så här utan att ljuga att du utstrålade att du gärna hade fått någonting mer. Nej, men det hade ju varit kul. Ska du inte ha lite till då när du är här uppe? Det gör ingenting. Men... Om jag säger så här, jag har ju ett kuvert till då. Mm. Varsågod och dra. Jag hade lite svårt med nollorna där. Här står det. Du har ju då kammat hem 1 020 000 kronor. Det är inte klokt. Grattis, lycka till med alla pengar. Tack så hemskt mycket.